What is that? Nice. Oh, and the crypt. And the crypt. Maybe. Esbern, we answer Jesus, man. Is that the Jesus man? Is that the Jesus man? Oh, it's Jesus man. Come to save me. Jesus man. J-Man. The J-Man. J-Man. It's the OG. That's a word som ett demon and en stjärten där. Att det är en accurate depiction av en enkla. Det manglar bara 1000 euro. Alltså, du är bara ett svart hål. Ganska det är. Jag vet inte, jag känner själv. I was the story again. Det var svart hål. Alltså, demoner kom ut ur det svarta hålen. Det kommer inte ut. Det kommer oj. Hålet. Okej, var ska jag droppa det där? Och det så alla spattar. Det som är viktigt nu, det är att ha två föräldrar med här. Ja. Shit, det shit. Jag glömmer så inte säga när. Ja, det där så ja, det är ju just det. Jag glömmer att tänka där. Glöm. Det har bara kroppat på next. Alltså störst baby då. We are störst fucking story. We're there. Att det är Jesus man. Det hade det J-man. J-man. No regrets, Esbern. Okay. No regrets. Jag vet inte hur jag skrujer sån där. Fast då? Whatever. Okay. I just I'm Macker Jesus. I did worms, so I guess. Yeah. Att bara fett hyra. Fuck you. Okej, well, kanske borde haft det 8. Kanske borde haft det sen mer. Han var bara en sån placeholder. Oh my god, det är gött. Okej. Fine. Nu är vi då. Var ska jag? Ett man inne så ska det vara land. Bena han har för Görs. Ja, okej, det ska vara you know. Man är genka. Man ska gå genka. En genka. Man går genka. Det är genka. Genka. Det behöver kunna hålla kontroll och så där så. Ah shit, det tycker jag. No matter how much jag bara. Så det är it's all good. Så missar ut. Ja, missar ut. Nej, vet vi tar på. Ja, men han missar stadigt ut. Ja. He still does. Och den är så en skate. Att horen. Ah shit, jag tror. Ja, Luda. Så. Jag hoppas Maclen drar. Här och det kanske inte är det just när det tänk och så för att komma, men är man tänka sig en shot så han obviously. Nu så jag vet om du tror shepherd like han bara ska säga det. Ja, det är viktigt. Då man quit the rest. Det är viktigt. Är man adjusta till kontroll. No regrets, Esbern. Ja, no regrets. Så chatter du. Ja, jag också ganska bara kvar. Fuck by det där. Kan man mista halt bein där? Ja. Så heter det höga klick. Oh my god, Anders! Att en tyrannet. Är det monster? Oh my... Jag kan växa... Nej, det heter namn. Nej, det vet jag. Get fuck. Vad gör du då? Jag vet inte vad jag gör det. Jag får inte att växa i det. Jag vet inte hur jag gör det. Right click du. Okej, jag vet. Så särskilt det är en pricker från där. Ja. I'm consumer snart. Att äter hodge av er. What's going on, man? Oh shit. And det är sån där hodge att människor nu vet ni. Att beinet till J-man. Det borde seriöst bara vara livestream. Ja. Oh my. Det är så god livestream. Oh så här ska det sprutta upp i det natten. Jag äter ispatten för. Ja, nej, det är G-man. G-man. Ja, det hade J-man. What? Not J-man. J-man. J-man, okej. Jag brukar förklara det. Nej, så nej. Här svart hål, här säger och J-man. Och en floatande marka med över. Jag ska ha en hitchbett video.
Så är det där av banan eiter 104 för Símun vi onga grund. Ja, nu är det kanon. Kallat SCP 140. Nej. SCP! Förta. Nej, jag ska få den. Jag vet inte hur det är. Yeah. Om vi tar en J-man så är jag scared. Oh no! Oh my god, yeah, det här! What is oh my this? god, det här! Vad är detta? Det är fantastiskt. Oh my goodness. Wow. Ja, För men ja. SCP Ja, mitt... Coating kan. Säg vad det är, Sven, gå in där! Ja, det var... Gå in där, Esbern! Save, ja, du. Jag tyckte att du sitter vid tältet och aldrig har börjat telefonen. Ja, det börjar ju med tältet. Så kommer vi för jakten, va? Nej, du handikappar på den. Du släpps ju inte. Ja. Då var det vilken video bara brukar tältet som en tror jag där. Så SCP 140 är en Asian girl. What? Jag tror en J-man. Nej, men det kan hon inte. Jag tror en J-des. Om jag vill snacka namn så är det J-man. Det är J-man typ. Simon, han är där. Det är vi ett J-man. Container powers. Hon blind. Låt. Levi en eka. Det är chillikott. Var en eka. Jag var så fresh när jag spydde av vatten i rött. Nej, så är det en som inte Max, Esbern. Det är den ena som inte handikappar än det. Stars game. Så är det. God fuck är det bara nu. Ja, jag ska inte. Det blev lite tält trysböld track bara för jag brukar tjafta om det. Jag glömmer nästan att låta för jag kan helvete. Nej! Så fucking smooth. Vad händer i kärsten nu? Så är det ett svart hål i här det Jag har inte svarta hålet. så han fuckar. Fuck är det? Vi har band. Jag bara inte... Så Esbern chillar på det svart hål nu. Alltså, fucking säger det när jag var gammal till Richmond. Ja. Alla säger. Och pappen hette jag en gassen. Tankar eller shit eller whatever. Alltså botten Jera. Jag vet inte att jag är J-man. Jag ska fria han vid... Fria han vid... Freedom by fire. Jag är för tempted. Jag må tacka. Moben. Ja, jag må tacka. Ta och se om jag har fallskärm nu. Nej, du ska inte ge bungee. Jag har inte gjort bungee. I will gladly be the first. Du ska ge mig det. Ninja Rob! Ja, men så får jag lägga skjuta. Du kan inte köta fast ut av banan. Ja, fast det är ju i vattnet. Kanst du? Ja, vatten kan man gott. Men inte minst det, jag säger golv är innanför det. Och golv är inte utan, you know. Golv är lava. Levi heter floating hus, come on. Ja, J-man. Floating hus vid en kassa. Aj! Stökna detta igen. Så Esbern lägger armen börjar. Vilken snäck blev vi alla? Nice. Esbern blir lite nice man. Det är nice man. Han Men är nice. apparently kan man switcha universum i en och tja 140. Levi. Så det hickar jag in i sessionen. Levi, Esbern. Det är ju mysk, alltså light absorbed i mysk. Men så har vi long term exposure kameror som startar upp fade lights i form av galaxies och whatnot in. Så Levi, Golf? det som jag redan säger är Class Aeron. Euclid. det som jag redan säger är Esbern är en nice guy. Safe, object class safe. Men är det? Safe. Ah, yes! Gröna! Kan object classes... Inte vars! Nej, ta er. Object classes... Var? Object class safe. Safe, okej. Fire Fan, det away! ska jag inte. Boom! Ner i golvet! Färdig Jesus. Jesus. Ja, J-man. Ja, hon har ett pink bedsheet. Det är till pick now. Ja, du bitch. Ja, bitch. Så kan shit är flat each other ever heard? Must? I don't know, det är probe så... Gör det. Kött dem med. Probe jag allt, ja. Shit, I isn't me, okay? Nu kommer det vapen. I told this burn. Boom. Okej.
Ja, jag ska bom i torsk. Jo, du tår upp brave. Nej, så är det för regn på matten. Bara du handikapp over Esbern. Betyder du inte brave. Okej. Så är det en bounce. Och vars du kan. Esbern, du är bättre. Du brave, nej brave 8. Jag ska inte kanske Esbern. 8. Kanske Esbern var kan göra, okej? Jag vet kanske vet, men jag vet bättre nu Det till. är så kanske så kan det ett värst. Jag kan All according kunde vi bättre Esbern. Du kunde finna. Är du the master golfer? Det är det, men det är spukna på det. See, här väck, här är stor. Golf. I told you man, I can go there. This is set the year out there. Yeah. Cowabunga, dude. Kava bonga. Jag hade varit bättre urslit än att finna. Nej. Okej, tid. Jag får finisha det som Símun startar. Kan jag starta som hon? Jag lyckas där. Laxor! Hey man. Hey man. Hey man. Så minns det då. Hey. Awkward. Typa Jesus from here. Oh fuck Jesus from here. J-man. Bite. J-man. Hey man. Jag har fantastiskt. Fighter of the S-man. Champion of the sun. I've got. Oh fuck And off. Christmas for everyone. Christmas. Jesus. Förskott. Jesus, it's not by J-man. Så är det bara en 12 arena faktiskt. Oh my god! Master Golf man. Calculated! Levi, kvar jag för också händer ska fast spela som det manager så särskilt går runt. Nej. Så särskilt ut som pro gamer. Att du tänker så på. Ja, ja, passar. Ja. Hej, inte se vi YouTube att det måste tänka. Väcker upp igen. Glömde jag det här en ting. Här väcker loft. Det är flowball hus. Du hittar danska mal Esbern. Så Mario. Nej, det är akkurat det här Joe som inte rickar. Ja. Det är vatten Joe. Jag vill att det bästa jag vill lägga. Jeha, nu kommer det vann! Nu kommer det vann! Jeha! Det är en annan Marcus som är snart. Det är danskar dit. Det ser bara sådana ting. Här väcker Esbern. I don't care. I blow it. I blow it! Åh. You blew it. Du blew it alright. No guys, have them had truth in it. Jag hade. Det smakar ju som stora, bara en skärmur. Men jag har inte bara. Jag kan inte försöka först. No water! Jag hade. Inte du skilt Esbern. Sarstu vattnet. Visste inte att J-man var fötter mitt i haven och där kassa. I en kassa. Jag hade. Container sphere. Jag hade. Det är en container sphere, det är en container cube. Så jag hade choose if we pussies. Du brukte hans stämma då till Esbern. Kan du Den just områden. Oh! Vi kan man göra det? Jag tror det är. Yes. Det är 4 armar jag nu. Jag hoppas fullt kolan som det är inte coolers. Wait, drab med sista. Nej, det är det. Kusen tack så next för man nu. Ja, det här. Vi måste utlägga det, ja? Ja. Jag det lät av rätter så sitter jag som pro gamer och inte för ett handikapp. Okej. Vad hade du tänkt nu där? Jag skulle köta fram. Jag skulle köta långt fram. Hashtag pro gamer. Símun, shut the fuck up. Jag hatar det. Oh no. Please don't. Spare me. No! Jag lyckades snart. No! Oh no! Saxton Hale! No, no! Orska så det är var ska jag lägga er för prägg vad det kunde göra? Han är horna. Ja, är det horna? Ja, du lät det faktiskt horna. Det är det värsta ord det. Jag ska fråga er. Ja, jag vet inte tror jag. Nästa slide. Sortje.
Okej, men hur så the next guy? Ta mig bara vera. Du kanske lägger horna. Du kanske lägger horna. Jo. Du kanske Bang, Jo, bang, det är bang! Knock, knock! Uff, sentiment. Ja, nu kommer han in Esbern. Yeah. Han var utanför till han inte mordat J-Man. Nu får han till mordat. Ja. No. Han är så tripp. Truppa. Nej, nu vill jag inte jolla Esbern. Tack för det. Så lagt jag alla. Excited! Nu står vi inte vita kan det är shot där så vi blir ett land där. Så är vi stick där. Nej, nu är det ett Anders fest inte. Okej. Okej, kanske kan man passa. Nej! Vi pär med! Hey, you fruitcake. Så illa stinker. Du stick där. Hey, presents. Så. Ska se ut där Simon. Yeah, right? Nu kanske. Shoot. Jo. Get a slap. Dampar vi bara. Airstrikes är kanske ner med någon. Jag har inte Det bara. här är en airstrikes. Ja, men Det just tror det. Kan man nej, man kan inte göra airstrike. Here's a little something. No. Close enough. Oh dear. Get on. Borde vara färdigt Freeman. Känn. Så är det spär. Är det någon steg fiskar? Tydligt trolla. Nej! Hattar. Brukar. För kör den här gången. Jag kommer bruka ner den skopa till 9. Nej! Det är ju samlade kol. Nej! Come on here. Thank you. Hold on there. Hold on. Hade fått det av ner den. Borde på laser sights eftersom vi har dem. Ja. Nej. Nej, jag är för cool. För går till ner. Oh man. I'll get ya. Oh man. Ah, man. Vi får flippa ut av vi får dricka Red Bull. Yeah. Det är något hype, men tar vi dricka Red Bull så blir det mer hype. Holy shit, Masterball. Yeah. Oh no, please. Oh my god! Jesus Isa! Stopp Jag vet inte om vi skulle ta inte på detta som self-sabotage. Nej, jag hade ingen så är det gott potential. Han bara liksom Alltså, runt. Alltså, om man säger, alltså att de är så att det är mycket kan det inte. Det är inte här. Och du står. Ja, här är det. Hur då? Ja. Det är sprut för läsa så där sprut. No. I'm a die. Get away from me! No. A bastard! Jag bastard. A bastard. Björk skall i göra. Dribbling. Ja, men nu är vi alltid här nu i armen. Och så är man väl nu. Alltid har tagit det då. Så är man då spectacular. Åh, du schack näga så. Vad händer? Okay. Self-reflecting. Yeah! Here's a little something. Get the fuck! Yeah. Kom ner. I'll get ya. Ja, men så sitter. Nej eller? Jag klarar det inte. Tänk Simon. Shit, det är men det är allt där nere. No! Welcome to the club. Vad hände? Jag skulle hoppa på en till foten. Yes, ma'am. Rehash. Kom ner. Yeah. Jag går Ja, ända. du går inte med stora spurt. Jag går ända ner annars. Jag bara kunde halsa på. No. Yes. No, don't bring the grandpa. Oh, sen. To your own blood. Jag är inte domma. Your own blood.
You. Ooh, there were batteries left. Så det är. Kissen. Vad ska man göra? Alright. Oj! Jag hatar det! Creature. Att det är så just att det finns riktigt att gå. Ja, det finns riktigt dit. Bye bye. Bye bye. Just how much I like you. Aj! Wow, det här kan jag faktiskt. Jag ska bara se det. Oh! So long. Oh! Ouch! Ja, det är inte rätt. Let's go. Nej. Ja, men jag haltar bäst jag bara få TO man. Nej! Jag haltar heter i Nej! käre, så jag får bara tänka. Täcka. Oh. Du kan inte messa upp Esbern. Du kan inte messa upp Esbern. Okej, för att... Nej, du kan rocket jumper. Ja, okej, får jag så får jag göra... Inte köta fiskar! Shut Ja, jag får up! köra fisk. Nej, det är inte test som. Okej. Nej, men jag brukar inte ett med Det är alla 20. chans. Pow! Yay! Ja, men... You sweaty asshole! jag hoppas jag kan göra ett alternativ här. Hurry up already! Thank you. Laser! Oh shit. Esbern. Du nu stäcka. Att det var inte budget. Mario! Det kanske är sönder. Yes, ma. Jo, det är det. Det blir ju snägga missa. Han tror ju inte tillsammans alltid, ja? Nej, här är ena träd under positing dasher. Jag var rätt. God vi stannar. Tack tillbaka någon annan. Ja, smida Gordon i ett rest. Ja. Shoot. Han lost dig med. Papa Jesus. G-man. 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 Batteries left. G-man. God-man. Äsch, så lägger också där. Brukar du säga igen? Tackar kassan. Nej, tackar kassan. Tackar. Oops! No! So long. Åh. Jag har alltid haft dream. Oh no! Mamma mia! Nej, jag sa skulle inte låta jazz ut. Shit! Ja, men alltså, det kan stärka er! Jag var fan på ett upp! Här uppe. Jag kan inte imma bara bruka rocket jumper. Motor till pinnen? Ja, jag vet, men... Det räcker inte något. Jag vet, Símun! Jag vet! Det tror inte vara cool! Vi testar det. Kan hända med Símun? Han börjar knappla liksom. Jag vet. Jag född. Han hade blivit handbaskan mot You'll upp. get a slap. Yes, ma. Här var kläder. Oh no! Oh god. Det är gott. Till vidare kan man hela göra, ha? Det är gott. Presents. Sheep launcher! Oh god. Ja, Erodes plantig. Annars Link han ser nog spärlig ut där i bra. Ja, Ja, men det är för brukt det. Good distance. Okej. hör det. Backar. Nej. Det är inte spela där. Ska vi slå för det? Ska du som det? Ja, Så där på frame. jag kan halta jag säger. Got your back. Åh. Ska jag lägga mig och do? Dead. I'm dead. Mamma mia! Get the fuck! Shoot.
Någon kan sa såna gröver Yeah, för. batteries left. Vad drar man fucking I don't know. Ow. A token of just how much I like you. That's for smudging Oh my my Oh. goodness. Yes! No, hata släppte du inte. Too noised. Jag lars mig från Jan. No! Snackningar. Okej. Ja, men det första jag får till 9, men jag vet inte om jag kan ta bästa damage av det på 9. Det är ju något mer antal, men... Säger du? Hurry up already! I am sugar Hurry up already. Nej, sant för att vi! Shit! Hurry up already! Ja, men så är det här. Ich sprang den Wind. Fire! Oh, get away. Stämman. You'll get a slap. Uff. That hurt. Presents. Oh ja. Oh, ja. Well. What do we have? God er ikke loik i Chip botten. launcher! Chip launcher! Chip launcher! Carrot jumper! Carrot jumper! Det sang jag Carrot jumper! Carry Oh my god! Det är the true master of all of humanity! True shepherd! Nu är det Esbern. Bye, man, let's shoot it. Ja, han har varit sick move. Sa han för Jack Holson just så fuckar han. Ja. Sick! Jag har kört ödler dig av botten som Esbern, är. du strävde Sean, det är vunnen. Nej, bara alright. Vi ska like the battle of the true shepherds. Du är ju Shepherd. Oh fuck, du är Shepherd. Fuck, du är Shepherd! Battle of the shepherds! Jag vet inte vad det kommer till. Let's prove it. This is the moment of truth. All been waiting for. Då är det bara crack han fuck upp. Fire! Nej, inte. Ja, jag hoppade först starta med drepa en soil vid ett lov och shooters. Oh my god, jag kanske kommer in där Levi. Du är true shepherd. Alltså det här var easy att det är som det är Esbern Jordan. Men alltså i mitten av halsen till G-Man. Oh! Och pappan till Ja, J-Man. det är ju fast. Alltså det här var så när jag tänkte jag hotla se att han spelade. Skit, bestämmer dig bara, det är tjenäka Det är alltså. den bär med 10 Levi. Det säger det! God damn it. God.